Ja, det är en annorlunda kväll. Det är Lars-Åke Wilhelmsson istället för Ann i juryn som är sjuk. Och så var det Sofia förra veckan. Och på genrepet idag som sagt var när du då repade rock'n'roll-maratonet. Ja. Sista sekunderna, skulle jag påstå att det var det sista steget du tog. Ja, det var det. Vi var ju sista paret här kvar på golvet och sen började publiken jubla mycket så jag fick lite feeling. Ja. Och började köra lite ful raggadans. Ja, det var lite så, för det var nästan att du larvade det och nästan sådär. Och sen så steg jag ner och fick en stukning i foten. Jag la mig ner och jag hade ju panik. För att jag skämdes ju, jag tänkte jag måste ställa mig upp. Men smärtan var olidlig. Ja, jag förstår. Och du trodde så sagt, som du sa förut, att du hade brutit en så ont gjorde. Ja, det var fruktansvärt. Och så var det liksom direkt till sjukhuset och så har du proppat i en massa citadon. Och du trodde att du... Så nu, ja, precis. Vad sa du? Ja, jag vet. Ja, men det här, jag borde också ha tagit citadon så har jag flytt till bättre snacket. Men du trodde ju faktiskt att du skulle kunna dansa nu. Ja. Men du tror inte att det går, va? Nej. Du ska inte dansa. Nej, jag ska inte dansa. Jag ska äta lite mer piller. Ja. Och sen så ska vi se om jag kan försöka hitta på någonting på det här rock'n'roll-maratonet. Ja, bra. För det är det det heter, va? Ja, det är det. Ja, det är bra. Lite tabletter och en flaska sprit. Du tillbaka på danskommet om en stund. Men vad härligt, du är verkligen, jag måste säga det, fan vilken kämpe du är. Ja, men det, jag önskar att jag skulle kunna dansa nu, men det, jag tror det blir pannkaka. Ja, men vi håller tummarna för att du kommer tillbaka på maratonet. Men du ska få, precis på samma sätt, så ska du få samma chans som Sofia. Vi bandar ju alltid genrepet. Ja. Så du ska verkligen få chansen och liksom, visa vad du kan. Ja, och sen ska de få rösta på dig som vanligt. Men vi ska se, så här gick det faktiskt till på genrepet av som vi noga ska visa hur det till när du verkligen stukade foten. Vi ska få se här om vi inte har ett litet klipp på det här. Ja, det ska se här. Ja, du ser här. Det är precis det där lilla steget där. Ja, kolla. Det ser man ragga dansen. Ja, det där man ser. Jag måste gå och ta lite mer piller. Ja, jag förstår. Ja, man förstår ju att det var på riktigt. Ja. Du, gå och ta lite mer piller så ses vi vid juryn sen. För nu ska vi faktiskt få se när du dansade din tjascha lite om en liten stund. Ja. Men sen ska vi se först då hur det har sett ut när du tränade veckan, ni två. Titta här.